mamma har hittat nya videofilmer på YouTube. Mm. Thai-filmer. Och nu försöker jag övertala mamma att vi ska räkna på thailändska, men hon vill inte. Så gör det, mamma, ett och det. Nej, jo, vi vill inte samma mamma lyssna en gång till. Bara. Gör det bara. Jag kommer lägga ut det här på bloggen. Ja. Nu, song. Okej, vi räknar till 10. Kom igen. Nu, song, sam, si, ha, hok, jet, bet, gao, sip. Hejdå!